Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny dropperkarta här på vår kanal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag kände helt plötsligt hur orken gick ur mig innan vi ens hade startat. Nej, gott folk! Ja, och försök oj, inte! Oj, det hände ingenting. I alla fall. Länk till den här kartan kommer ligga i beskrivningen. Det är death counter på den här rackaren. Tyvärr. Och vi får se. Ska vi ha någon gräns på hur länge vi kan hålla på med en dropper? Alltså grejen är att, gott folk, att ni har skrivit i kommentarerna. Det var någon som skrev så här att det är inte roligt. Ni kan hålla, någon annan kan hålla på i 8 minuter med en bana. Men gott folk, ni vill inte se oss hålla på 8 minuter på en bana. Det är skittråkigt. Arg? Det är ju jättetråkigt att se samma dödsfall om igen. Det är ju roligt om man får se alla droppers innan videon tar slut liksom, istället för att bara dö på en och samma. Nu tror jag visserligen att vi bara kommer komma hälften här idag. Det känns nästan så eftersom det är väldigt många droppers. Men vi måste ju ha någon gräns på hur många minuter. Hur många minuter kan vi stå på en bana? 3 minuter. Bra, då var det sagt. Gött mos. First we enter dirt because it's also level. Second I feel. Herregud vad mycket han skriver. Jag tittar lite så här så kan ni pausa ifall ni vill läsa verkligen allting här. Det är på engelska också. Jag är ju så trött i huvudet idag så jag kan inte läsa engelska. Hey everyone. First off, you're all awesome. Ja, tack. Tack. Så, ja, men då hoppar vi då. Ja, yes. Är du redo? 3 minuter tror du. Då, bra, då är den där klockan slår 5 här så får vi ge upp den här leveln. Ja, där dog jag. GG. Och sen är det också så att om en klarar en karta så får man ju fy fan vad nära det där var. Så får man ju TP till den då, va? Ja. Så att om du klarar den så har vi klarat den. Liksom. Det här är en... Det är ingen jävla tävling, Figen. Jo, det är såklart. Här är det intern tävling, men ändå är det den som klarar den så får man liksom hoppa vidare. Lite cred. Oh, hopp. Just det. Och det där var det värsta hoppet i EU. Ja, men idiot. Alltså, första hoppet jag klarade nästan och sen så, nej. Ja, men eller hur? Vad fan gör jag? Varför försöker jag med de här små hålen? Jag hatar när det är ett typ av block bara. Kan jag gå hit, tror jag? Ja, Ralle kallas. Ja, det kunde jag faktiskt. Man kunde gå runt på den här rackaren. Figgy! Ja, då. Figgy! Nej! Hopp! Och så går jag dö med en gång. Hur rotar det då? 13. Vadå 13? Aj, ditt skabb. Ditt skabb. Här är ju hålet man ska ner i. Aj. Det är helt sjukt att jag kom ner till det sista dirtblocket på första hoppet. Ja. Hopp. Varför förstår det? Du siktar på de små hålen, du. Ja, det är så jag... Oj, det där var dumt. Det där var dumt! Okej, nu måste vi vakna till lite. Fuck, Figgen. Tumma upp för starkare kaffe! Ja, apropå kaffe. Men varför hoppar jag i saker som jag ser att jag inte kommer hoppa igenom? Nej, oklart. Oj! Whippet ser en stor stolpe komma mot sig. Whippet fortsätter hoppa. Whippet tycker det är en bra idé att faceplanta in i den här stolpen. Nej! Hur ska man... Farling 3 heter den här. Jag trodde den här skulle vara lite lätt. Jag hade hoppats på lite... Första banan tänker man ska vara lite lätt. Ja, men eller hur? Första banan är ju svårare än alla banor vi har kört tillsammans. Ja, nu då? Nej, men dra med igen. Jag tycker de har satt ut för många stolpar helt enkelt. Ja, det... Jag tycker vi borde få modifiera den gräva bort lite. Jag klarar den! Kom till mig, Figgen! Ja, kom ja, till mig! Ja, TP, ja, ja. TP, TP! Va? 22 dels mot 15, varsågod. Oj, herregud. Did that secret cobble get you? Nej, jag märkte ingen cobble. Vilken jävla cobble? Nej, det vet inte du. Cobble whip it. Cobble whip it. Så. Oj. Och hej! Destro again. Okej, bla bla bla. It's very hard sometimes. I'm sure level 4 of the last map was the hardest. This level may be quite difficult. It may be the hardest level.
Oh my redan... god, på tvåan. Så, ja, det står så här. I don't know, but it just tried to complete it. Without rage quitting. Come on, it's just the second level. Jaha, vi... Ja, det är för jumpos där. Hoppa. Aha. Vad står klockan på fem? Ja, okej, okej. Åtta, då får vi lägga ner. Åtta, då får vi lägga ner. Och det är bara samma typer av material. Och det är så tråkigt. Det blir inte ens snyggt. Det är det jag gillar med de här första dropparna. Att, jag kom ner i alla fall. Nej, men att de här snygga dropparna, när de har byggt snyggt, det gillar jag. Ja. Oh. Hur ska det här gå? Aj, aj, aj. Aj, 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 puff. Oh, aj, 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 puff. Jag kommer inte i fatten. I fatt vadå? I fatt mig själv. Nej, med Kalle. Jag heter Kalle! Ha! Oj, jag är en bra bit ifrån vattnet alltså. Det måste jag säga. Hur ska jag... Jag var två block ifrån. På första hoppet och sen går det till helvete resten liksom. Hur ska... Nej. Hur ska man göra det här då? Och höger! Det här kommer ju inte gå, Figgen. Nu då. Runt. Höger! Ja, det här är ju... Jag tror man måste förbi den där första stolpen, vet du. Den här. Ja, du ska förbi varenda stolpe. Måste förbi den första. Du ska väl förbi alla? Jo, men bror... Hur mår du? Jag sitter på blocket bredvid vattnet. Ja, och det gick så snabbt. Jag vet inte hur jag kom hit. Nej, faktiskt shit. Så, då var det klart. Vi har klarat den här leveln. Bra, tar vi en paus och så hoppar vi till nästa. Så där, jag var tillbaka. Nu har vi kommit ner här. Vi hoppade legit ner faktiskt. Nej, det gjorde vi inte. Vi har teleporterat ner. Vi har ju sagt tre minuter, Dennis. Very good. Have you ever alltså, seen... Vad är det för okreativ människa som har gjort den här, undrar jag? Vad fan, kan jag inte slå ner dig för? Jag blir så irriterad. Duckar. Have you... Have you ever seen early art? That's how odd stuff anyway. Varför skriver han så sjukt mycket på de här banorna? Oh. Nej, det vet inte jag. Han har väl... gillar väl att skriva, kanske. Oj, vad det är samma material här. Ja, det är det som stör mig lite. Det gör det, ja. Här då, kan man hoppa? Nej, det kan man ju inte. Vattnet är ju där. Åh, vilken liten fis vattnet är! Ja, det är en vippigt fis. Men det får man hoppa här då. Nej, det här. Här! Oj! Hello! Det kunde man inte hoppa. Okej. Okay. Glad i alla fall. Vad sa du? Det är tur att du är glad i alla fall. Det är jag inte. Nej. Jag är jättearg. Lite oj! Den här är nog inte så svår. Nej, man ska bara hitta rätt. Eller så är det med alla egentligen. Men... Oj. Jag tror inte att den här är så svår faktiskt. Ja, men idiot. Ja. Landa bredvid hålet. Eller bredvid vattnet. Mm. Nej! Ja. Nej! Åh, crap! It was so close. But yet so far. Jag tror att det är här man ska... Hoppa, faktiskt. Här? Det, så förbannade. Kom igen nu, lilla Bosse. Tralala, aj, aj. Tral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 a. YOLO. YOLO. Åh, vad sämst YOLO ever. Kan man hoppa över på andra sidan, tror jag. Ja, det kanske man kan. Undrar om det här går bättre. Figgen! Jag vet inte! Här kanske. Åh. Nej. Nej, det gjorde det faktiskt inte. Jag ser vattnet. Jag stirrar på det med mitt getöga. Men... Ditt get... Har du ett eget getöga? Mm. I en burk. I en liten burk. Jag menar, vi har klarat en sketen jävla bana på 15, 13, 14 minuter, 15 minuter. Det här är tredje banan, Figgen. Och nu landar jag bredvid vattnet. Alltså, jag förstår ju att det ska vara lite liksom klurigt, men...
Figgen? Ja, det är jag. Jag ger upp. Okej. Okay. Jag har gett upp. Nu kör jag lite slow jump. Jag har gett upp nu. Alltså den här banan, den här mappen. Hur fan kunde den här få så mycket betyg? Hur kunde den här få så mycket stjärnor? Det vet inte jag. Nej, men det är väl ingen jävel som klarar av detta så här snabbt? Ha? Jag menar allvar. Ha? Ja, jag tar det lugnt. Jag är lugn. Ish. Ja, det här känns ju... Jag klarar att... Nej, det gjorde du inte alls. Det gör jag visst. Hej, hej där. Ja, TP mig till dig! Fort så fan innan jag klickar. Oj, här var det massa block och diamond pickaxe. Jag vet inte varför. Okej, då ska vi se. TP, krisvippigt till Fig. Bang! Så, tack. Jag klarade också. GG. Ah, då ska vi sätta ett blocken här på den här tratten. Kommer du ihåg hur det såg ut där? Nej, men du skojar. Skojar du med mitt liv just nu? Nej. Jag lägger tillbaka clayen och så går jag ta livet av mig och sen så ger jag dig instruktion. Ja, det gör du helt rätt i. Sen är det rosa som vi gjorde och sen så är det två orangea är det som fattades. Orange. Orangea som i hålen där. Så. Så ja. Aha, så. Ja, titta där. I would like to apologize for that. Vet vad du kan få? Du kan få ursäkta att du har gjort så sjukt svåra banor. Kolla här, nu är det samma material igen. Figgen. Ja. Det är lite tråkigt. Du, kolla här! Han har lagt en give up button! Jag klarar den. Figgen! Jag klarar den! Ja, det, så kan man göra. Nej, jag måste testa åtminstone en innan jag ger upp. Jag måste testa den en gång. Den ser mörk ut när banan. Ja, den är väldigt mörk. Åh, herregud! Jag tror att han har... Jag tror att han har någon sorts fetisch. Ja, han gillar att döda folk. Han gillar när folk mår dåligt, tror jag. Den här är helt sjuk. Hur ska man... Kolla tätheten på de här jävla stenarna! Här är ett litet hål. Vi testar den. Det är ett litet hål. Han har till och med... Han har lagt en give up button för han vet att den här banan är helt sjukligt svår. Men det är liksom så här tråkigt att det är samma material hela tiden. Ja, nästa är lätt. Nej, det var inte alls. Fan! Jag är på nästa bana och väntar där. Åh fy fan, den här... Här upp! Jag tog en give up på den där. Ja, men det är roligt att få testa någon bana som man tycker är skittråkig i alla fall. Det är ju coolt. Allt kan inte vara roligt här i livet. Jag klarade den här på första. Men det hjälpte inte mig. Det här är också samma material, ja. Ja. Nej. Den här var typ, om man hittar hårdet. I have just realized that I have never made an obsidian level. Det här, alltså, han har gjort 3 stycken banor den här. Det är nog därför det här fått bra betyg, för att han har gjort andra innan. Oj, här var vattnet, du. Ja, jag har ju slagit i vattnet. Tyvärr. Tyvärr. Är du tyv? Jag tror att om man kanske hoppar här. Ja, nej men... Bam! Nej! Ja, jag klarar inte den heller faktiskt. Jag ligger på kanten och chillar. Jag ramlar i vattnet, men dör. Jaha. Det rinnande vattnet. Nej, men dra mig i ballongen. Nej. Jag diskuterat det där. Klar! Det är någon jävla dödszon där ju. Jag ramlar i vattnet. Ja, men du sa klar precis. Varför är du här uppe då? Ja, därför han har lagt till någonting som dödar mig där. Jag ramlar i vattnet och så dör jag så fort jag hoppar ner från vattenpelan. Men, jaha, det är kobbelen som gör att du dör kanske. Det är kobbelen som gör att du dör. Så ska man inte göra. Nej, kolla! Va? Är det... Nu ska vi se här. Jag tyckte att jag såg en... Är det slime här inne? Där i hörnet? Ja. Är det en slimeblock eller... Oj, herregud. Nu tittar jag inte så att jag hoppar längre. Jo, det är en slime.
Vilken sneaky track. Nej! Jo. Ja, men jag hoppar ju åt fel håll. Varför gör du det? Det är oklart. En idiot! Tumma upp för Whippet skrik. Nej! Alltså, jag tänker att många av de här droppebanorna, de är väldigt kreativa. Och, vad heter det? Snyggt gjorda, ja. Exakt. För själva grejen med droppers tycker jag är att man ska ramla och se något snyggt, liksom. Eller hur? Men det här var inte så snyggt. Det här var bara irriterande. Väldigt osnyggt. Nej, jag försöker göra en 360 ut här. 360 no-scope, men det går åt helvete. Oh, hopp. Nej, faktiskt. Figge, vet du vad? Om alla banorna är såna här... Vi gör inte den här då. Jag måste kolla på de andra banorna. Det här var... Jag hade förhoppningar om den här banan. Ja. Jag måste sticka till en annan level och kolla. Jag hade förhoppningar om den här kartan. Men om alla levelar ser ut exakt så här... Alla levelar ser exakt ut så här. Det här, är ju, det här är ju fan, det här är ju, varför har han gjort så här? Jag hade verkligen, för att den hade fått skitbra betyg. Den hade fått jättebra betyg. Nej, det får den inte av mig. Nej, den här får piss av mig. Här är lava och sten. Nej, de andra vi har kört har varit massa färger och spiraler och du vet, fiskar och utbyggda saker. Men det här var inte alls rolig. Det känns tyvärr. Lite lat, tycker jag. Om jag ska vara ärlig. Och det är ofta. Men varför fick han så jävla bra betyg då? Det vet inte jag. Ja, det vet faktiskt inte du. Gott folk! Rate this map! Först. Nej, spränga skiten eller? Jag vill ge mig en... Du kan du inte, för han har satt in... Du kan ju trycka på den där knappen där. Ah. Oj. Åh, nu mår jag bra. Oj, jag dog där. Figgen? Ja, det är jag. Sa du något vettigt förut? Ja, nu måste jag se hur den ser ut den där och hur den är tänkt att fungera. Ja. I alla fall, gott folk. Det här var nog en av de absolut sämsta droppkartorna vi har kört någonsin på den här kanalen. Och glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill det. På skärmen här ser en liten figwhip-ikon. Trycker ni på den så prenumererar ni på kanalen. Bredvid den så är lite video. Ha det bra! Hej då! Hej.